Hej Henrik, du spelar poliskommissarie i nya Lasse-Maja. Ja, polismästaren. Polismästare. Kan du berätta lite om din karaktär? Han är polismästare i Valleby och håller ordning. Men också ser till att alla mår bra. Han trivs när allting funkar och flyter på och alla är glada. Klarar du dig utan barnen? Han vill gärna tro det. Men nej, han behöver hjälp. Lasse och Maja. Lasse och Maja det är de som kan det här. Hur är det att spela mot dem? Jättekul, fantastiskt. De är otroligt energirika och det är en ynnest. Kommer ni lösa mysteriet? Jag tror att vi kommer göra det. Det är inte lätt. Det är ganska, men jag tror att de har någonting på gång. Jag gör så gott jag kan.